Molning. Le. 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 Hata. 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 Vatten. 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 Baseball. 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 Döda. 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 Stark. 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 Ko. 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 Fråga. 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 Alltid. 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 Molning. Molning. Le. Le. Hata. Hata. Vatten. Vatten. Baseball. Baseball. Döda. Döda. Stark. Stark. Ko. Ko. Fråga. Fråga. Alltid. Alltid. Snabbt. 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 Inbjudan. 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 Hacka. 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 Smutsig. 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 Dun. Dun.
Tunn. Tunn. Besök. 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 Väska. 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 Ful. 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 Kropp. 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 Vilja. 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 Snabbt. Snabbt. Inbjudan. Inbjudan. Hacka. Hacka. Smutsig. Smutsig. Tunn. Tunn. Besök. Besök. Väska. Väska. Ful. Ful. Kropp. Kropp. Vilja. Vilja. Simma. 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 Tala. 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 Svår. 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 Resten. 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 Får. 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 Groda. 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 Salt. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Både.
Både. Både. Både. Låg. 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 Simma. Simma. Tala. Tala. Svår. Svår. Resten. Resten. Får. Får. Groda. Groda. Salt. Salt. Fram tills. Fram tills. Både. Både. Låg. Låg. Gul. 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 Lära. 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 Start. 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 Axel. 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 Blå. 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 Tå. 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 Hungrig. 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 Dö. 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 Fot. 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 Studerande. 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 Gul. Gul. Lära. Lära. Start. Start. Axel. Axel.
blå, blå, tå, tå, hungrig, hungrig, dö, dö. Fot, fot, studerande, studerande, runda, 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 runda. Peppar, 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 peppar. Avsluta, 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 avsluta. Lyssna. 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 Uppsättning. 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 Växa, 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 falla, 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 falla. Behöver, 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 behöver. Arm, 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 arm. Öppna, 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 öppna. Runda, runda. Peppar, peppar. Avsluta. Avsluta. Lyssna. Lyssna. Uppsättning. Uppsättning. Växa. Växa. Falla, falla, behöver, behöver, arm, arm, öppna, öppna. Dotter, dotter, dotter,
dotter bakom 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 häst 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 höger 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 skjorta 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 efter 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 flytta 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 kanske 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 gryta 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 sur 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 dotter dotter bakom bakom häst häst höger höger skjorta skjorta efter efter flytta flytta kanske kanske gryta gryta sur sur läkare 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 djur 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 linjal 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 bra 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 sjuk sjuk
Sjuk. Sjuk. Armbåge. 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 När. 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 Sova. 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 Räv. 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 Tvätta. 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 Läkare. Läkare. Djur. Djur. Linjal. Linjal. Bra. Bra. Sjuk. Sjuk. Armbåge. Armbåge. När. När. Sova. Sova. Räv. Räv. Tvätta. Tvätta. Sväng. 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 Börja. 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 Knä. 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 Mjölk. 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 Följ. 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 Ljuv. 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 Skicka. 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 Farbror. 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 Fotboll.
Fotboll. Fotboll. Fotboll. Vita. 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 Sväng. Sväng. Börja. Börja. Knä. Knä. Mjölk. Mjölk. Följ. Följ. Ljuv. Ljuv. Skicka. Skicka. Farbror. Farbror. Fotboll. Fotboll. Vita. Vita. Sjuksköterska. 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 Vän. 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 Varm. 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 Potatis. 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 Trevlig. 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 Dörr. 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 Blåsa. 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 Tacka. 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 Leende. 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 Se. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Vän. Vän. Varm. Varm. Potatis. Potatis.
Trevlig. Trevlig. Dörr. Dörr. Blåsa. Blåsa. Tacka. Tacka. Leende. Leende. Se. Se. Billig. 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 Lärare. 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 Sätta. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Skön. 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 Kör. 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 Tand. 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 Förlåt. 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 Bära. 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 Nacke. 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 Billig. Billig. Lärare. Lärare. Sätta. Sätta. Känna till. Känna till. Skön. Skön. Kör. Kör. Tand. Tand. Förlåt. Förlåt. Bära. Bära. Nacke. Nacke. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Anteckningsbok.
Anteckningsbok. Socker. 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 Tå. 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 Smörgås. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Suddgummi. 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 Byxor. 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 Flyga. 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 Skära. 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 Tärningar. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Socker. Socker. Tå. Tå. Smörgås. Smörgås. Ha på sig. Ha på sig. Suddgummi. Suddgummi. Byxor. Byxor. Flyga. Flyga. Skära. Skära. Tärningar. Tärningar. Närvarande. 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 Dra. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Bröst. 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 Farfar. Farfar.
Farfar. Farfar. Göra. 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 Räkna. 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 Godis. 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 Klocka. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Närvarande. Närvarande. Dra. Dra. Njut av. Njut av. Bröst. Bröst. Farfar. Farfar. Göra. Göra. Räkna. Räkna. Godis. Godis. Klocka. Klocka. Ring upp. Ring upp. Fisk. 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 Fånga. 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 Köpa. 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 Mage. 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 Runt. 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 Rena. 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 Familj. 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 Svag. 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 Beröm.
Beröm. Beröm. Beröm. Håll. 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 Fisk. Fisk. Fånga. Fånga. Köpa. Köpa. Mage. Mage. Runt. Runt. Rena. Rena. Familj. Familj. Svag. Svag. Beröm. Beröm. Håll. Håll. Kök. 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 Lätt. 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 Lejon. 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 I. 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 Kniv. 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 Hund. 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 Bära. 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 Vänta. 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 Hitta. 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 Oroa. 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 Kök. Kök. Lätt. Lätt. Lejon. Lejon. I. I.
kniv, kniv, hund, hund, bära, bära, vänta, vänta, hitta, hitta, oroa, oroa, bra, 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 bra. Promenad, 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 stol, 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 stol. Passera, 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 myra, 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 myra. Blomma, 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 dryck, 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 dryck. Katt, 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 lycklig, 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 lycklig. Vår, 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 bra, bra, promenad, promenad. Stol, stol, passera, passera, myra, myra, blomma, blomma. Dryck, dryck, katt, katt, lycklig, lycklig, vår, vår. Delfin, delfin, delfin,
Delfin. Gråta. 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 Elefant. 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 Våt. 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 Mat. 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 Gå. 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 Tillbaka. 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 Mun. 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 Näsa. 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 Klassrum. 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 Delfin. Delfin. Gråta. Gråta. Elefant. Elefant. Våt. Våt. Mat. Mat. Gå. Gå. Tillbaka. Tillbaka. Mun. Mun. Näsa. Näsa. Klassrum. Klassrum. Fröken. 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 Fylla. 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 Kärlek. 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 Volleyboll. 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 Stövlar. Stövlar.
Stövlar. Stövlar. Mycket. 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 Tillsammans. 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 Törstig. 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 Leva. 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 Öga. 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 Fröken. Fröken. Fylla. Fylla. Kärlek. Kärlek. Volleyboll. Volleyboll. Stövlar. Stövlar. Mycket. Mycket. Tillsammans. Tillsammans. Törstig. Törstig. Leva. Leva. Öga. Öga. Slips. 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 Mer. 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 Gaffel. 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 Cykel. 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 Anlända. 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 Stor. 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 Kyckling. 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 Valp. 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 Kjol.
Kjol. Kjol. Kjol. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Slips. Slips. Med. Med. Gaffel. Gaffel. Cykel. Cykel. Anlända. Anlända. Stor. Stor. Kyckling. Kyckling. Valp. Valp. Kjol. Kjol. Ha sönder. Ha sönder. Tryck. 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 Ora. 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 Björn. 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 Sylt. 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 Tidigt. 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 Dyr. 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 Dansa. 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 Golv. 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 Ner. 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 Tror. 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 Tryck. Tryck. Öra. Öra. Björn. Björn. Sylt. Sylt.
Tidigt. Tidigt. Dyr. Dyr. Dansa. Dansa. Golv. Golv. Ner. Ner. Tror. Tror. Ganska. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Torr. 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 Plocka. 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 Komma. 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 Mellan. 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 Kort. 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 Ägg. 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 Stänga. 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 Lektion. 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 Ganska. Ganska. Lära sig. Lära sig. Torr. Torr. Plocka. Plocka. Komma. Komma. Mellan. Mellan. Kort. Kort. Ägg. Ägg. Stänga. Stänga. Lektion. Lektion. Lim. Lim. Lim.
lim, hög, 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 dålig, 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 strumpor, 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 låna, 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 hård, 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 mus, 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 gammal, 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 lång, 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 tallrik, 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 lim, lim, hög, hög, dålig, dålig, strumpor, strumpor, låna, låna, hård, hård, mus, mus, gammal, gammal, lång, lång, tallrik, tallrik, ben, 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 skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, polis, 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 rör, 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 springa, springa,
Springa. Springa. Söt. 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 Ensam. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Säker. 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 Träffa. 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 Ben. Ben. Skaffa sig. Skaffa sig. Polis. Polis. Rör. Rör. Springa. Springa. Söt. Söt. Ensam. Ensam. Tvärs över. Tvärs över. Säker. Säker. Träffa. Träffa. Frukost. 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 Steka. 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 Punkt. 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 Lila. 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 Kock. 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 Dröm. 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 Ris. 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 Moster. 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 Ringa.
Ringa. Ringa. Ringa. Anka. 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 Frukost. Frukost. Steka. Steka. Punkt. Punkt. Lilla. Lilla. Kock. Kock. Dröm. Dröm. Ris. Ris. Moster. Moster. Ringa. Ringa. Anka. Anka. Aldrig. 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 Röd. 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 Prata. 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 Kanin. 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 Kontrollera. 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 Spela. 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 Äta. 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 Ledsen. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Grå. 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 Aldrig. Aldrig. Röd. Röd. Prata. Prata. Kanin. Kanin.
Kontrollera. Kontrollera. Spela. Spela. Äta. Äta. Ledsen. Ledsen. Använda sig av. Använda sig av. Grå. Grå. Sax. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Get. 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 Väder. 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 Skriva. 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 Orm. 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 Rik. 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 Hatt. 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 Ung. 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 Hoppas. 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 Sax. Sax. Kolla på. Kolla på. Get. Get. Väder. Väder. Skriva. Skriva. Orm. Orm. Rik. Rik. Hatt. Hatt. Ung. Ung. Hoppas. Hoppas. Grön. Grön. Grön.
grön, frånvarande, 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 så, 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 kall, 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 mor, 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 på, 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 bröd, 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 bröd. Av, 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 hoppa, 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 hoppa. Arbete, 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 grön, grön, frånvarande, frånvarande. Så, så, kall, kall, mor, mor, på, på. Bröd, bröd, av, av, hoppa, hoppa, arbete, arbete. Sälja, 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 borsta, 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 borsta. Caps, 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 mormor, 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 mormor. Värma, värma,
Värma. Värma. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Skratt. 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 Ursäkt. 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 Ha. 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 Stå. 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 Sälja. Sälja. Borsta. Borsta. Caps. Caps. Mormor. Mormor. Värma. Värma. Stanna kvar. Stanna kvar. Skratt. Skratt. Ursäkt. Ursäkt. Ha. Ha. Stå. Stå. Hjälp. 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 Snabb. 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 Förstå. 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 Nu. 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 Färg. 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 Jacka. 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 Skrivbord. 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 Betala. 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 Post.
Post. Post. Post. Bakåt. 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 Hjälp. Hjälp. Snabb. Snabb. Förstå. Förstå. Nu. Nu. Färg. Färg. Jacka. Jacka. Skrivbord. Skrivbord. Betala. Betala. Post. Post. Bakåt. Bakåt. Baka. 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 Brorsan. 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 Sluta. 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 Läsa. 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 Innan. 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 Fattig. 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 Svart. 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 Säga. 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 Gris. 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 Prova. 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 Baka. Baka. Brorsan. Brorsan. Sluta. Sluta. Läsa. Läsa.
Innan. Innan. Fattig. Fattig. Svart. Svart. Säga. Säga. Gris. Gris. Prova. Prova. Arg. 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 Växla. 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 Brun. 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 Kläder. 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 Tjock. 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 Känna. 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 Små. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ansikte. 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 Fläsk. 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 Arg. Arg. Växla. Växla. Brun. Brun. Kläder. Kläder. Tjock. Tjock. Känna. Känna. Små. Små. Koka upp. Koka upp. Ansikte. Ansikte. Fläsk. Fläsk. Studie. Studie. Studie.
studie. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Jobb. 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 Middag. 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 Nötkött. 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 Penna. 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 Ut. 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 Sjunga. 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 Känsla. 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 Vegetabiliska. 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 Studie. Studie. Tycka om. Tycka om. Jobb. Jobb. Middag. Middag. Nötkött. Nötkött. Penna. Penna. Ut. Ut. Sjunga. Sjunga. Känsla. Känsla. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Långsam. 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 Blåsigt. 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 Tandläkare. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Igen. Igen.
igen, igen, skrika, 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 sitta, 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 måla, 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 måla. Häftigt, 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 häftigt. Bok, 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 bok. Långsam, långsam. Blåsigt, blåsigt. Tandläkare, tandläkare. Ha kvar, ha kvar. Igen, igen. Skrika, skrika. Sitta, sitta. Måla, måla. Häftigt, häftigt. Bok, bok.